Det gjordes många fler skogsaffärer under 2025 jämfört med året innan. Ökningen var så stor som 19%. Vad är det som har fått skogsägare att sälja? Och hur kommer det närmsta året att utveckla sig? Det ska vi prata om idag i Skogen och kapitalet. Jag heter Cecilia Adolfsson. Och med mig idag så har jag Rolf Ottingsberg som är chef för skog och lantbruk på Handelsbanken. Varmt välkommen. Stort tack, kul att vara här. Skogsrapporten som ni fastställer 2 gånger per år har precis släppts. Tema skogsfastigheter nu. Och är prognos för kommande året. Stämmer. Vad är det som gör att det börjar röra sig nu? Eller fjolåret kanske jag ska säga. Att vi ser fastighetsaffärerna som har ökat. Nej, men det vi kan se, det är ju, dels har det ju varit historiskt väldigt bra priser på virke. Det bidrar såklart till ett ökat intresse att köpa fastigheter. Och sen har ju då räntans utveckling varit gynnsam också. Om vi ser över tid så finns det en väldigt tydlig koppling mellan räntenivån och intresset att investera i skogsfastigheter och lantbruksfastigheter rent generellt ska jag säga också. Så att de 2 faktorerna tillsammans där har ju bidragit till att det har blivit ett ökat intresse. Sen kan man också titta på att i med de här stora priserna, eller höga priserna som har varit och är fortfarande ska man komma ihåg, så har det också givits möjlighet att kunna betala en del av köpeskillingen med en avverkning som ju också då har bidragit till att det har funnits ett större intresse att förvärva. Men kan man se, vi har en kurva på om räntan. Om vi kikar på den så får vi förklara lite vad det är för någonting som vi ser. Där, ska vi se. Absolut. Förklara. Ja, precis. Ja, men det vi ser här, då är det den lite ljusare färgen här, det är då snitträntan. En blandning mellan rörligt och bundet över tid. Och här är långt. Ja, det är 2015 och fram till idag då. Och den lite mer orangea färgen där, det är då den årliga tillväxttakten för lån i marknaden. Och då kan vi se att historiskt sett så har det legat någonstans runt 6% i en årlig tillväxttakt i marknaden. Men i och med pandemin, inflationstrycket uppåt här som var då runt 2022 där, så var det ju en väldigt brant nedgång i den tillväxttakten i marknaden vad gäller finansiering då. Och det är klart att vi såg ju en nedgång där, i förra årets rapport faktiskt, på någonstans 20% om jag minns rätt nu. I nedgång mellan 22 och 24 här i antal fastigheter sålda. Och det är samma procentsats som har ökat? Ja, det ökade lite grann 2024 och har då accelererat kan man väl säga under 2025 då. Men ska man säga att det är uteslutande räntan då som ligger bakom det? Inte uteslutande men en kraftigt bidragande faktor, ja. Så är det. Och det är också lite grann vad man kan. Det finns ju olika typer av köpare till skogsfastigheter och man har olika syfte med sitt förvärv. Och det är klart att när räntan är högre, om man då tittar på de som kanske köper skogsfastigheter med ett placeringssyfte. När räntan är högre så kan man ju hitta andra typer av placeringar som kan ge motsvarande avkastning. Men nu när räntan har gått ner igen så ser vi kanske att de är mer tillbaka igen. För när man tittar på andra kurvor som alltså just hur prisutveckling och pratar om så följer skogen följer ganska likadant med jämfört med rena fastighetsköp, alltså villapriser och så vidare. Ja, men om man tittar på så här fastighetsprisindex hur de olika fastighetstyperna rör sig i förhållande till varandra. Ja, men man följer ju ungefär samma mönster. Sen finns det ju lite skillnader på det. Såklart. Vi har en bild på den också. Vi kan byta bilder så ska vi se vad vi har för någonting där. Där. Precis. Ja, men här har vi följt ända från 92 faktiskt. Fastighetskrisen där i början på 90-talet och fram till dags dato eller till och med 2024. Det släpps ny statistik i juni varje år så att det här är till och med 2024 då. Men det jag tycker är lite roligt att se och som man kan ha med sig här när man tänker skog och lantbruk specifikt. Om vi liksom tar hela resan egentligen från fastighetskrisen och framåt så ser vi 92 där precis. Så ser vi att, precis som du säger, utvecklingen är ju ungefär densamma. Och det är kanske inte så konstigt. Men om vi tittar på skog och lantbruk specifikt som är lite ljusare linjen där. Nu når jag inte dit bort så att då får du peka i så fall. Just det, där. Den där, precis, absolut.
det vi kunde se där fram 96 där när marknaden började ta fart igen efter fastighetskrisen, så i förhållande till andra fastigheter så steg skog- och lantbruksfastigheterna lite snabbare i pris. Och sen följde man varandra ganska väl, får man ändå säga. De andra fastighetstyperna är småhus, fritidshus, hyreshus som vi ser med här. Och sen är vi framme här vid Här är finanskris. Finanskris där, 2007-2008. Ja, men då avstannade ju tillväxttakten och till och med sjönk lite grann om vi tittar på fritidshus och småhus. Medan det fortsatte upp för skog och lantbruk en bit till där för att sen avstanna. Så man kan säga att det fanns en liten buffert inbyggd där, eller vad man ska säga. Man följde inte riktigt samma mönster som de andra fastigheterna. Det var lite tryggare att äga skog över tid. Så. Och sen om vi fortsätter resan här 2015 och fram till pandemin, så då var det ju ett väldigt skjuts där. Alla ville lämna lägenheter, köpa hus, skaffa fritidshus, så de priserna drog ju iväg. Medan skog och lantbruk var inte riktigt lika. De var med upp men inte riktigt lika mycket. Ja. Och sen så steg räntan och så föll priserna, och det gjorde det för alla såklart. Men fallet var ju lite lägre för skog- och lantbruksfastigheter eftersom man inte varit med så långt upp. Och sen ser vi här nu när det har vänt uppåt igen här, så är ju då uppgången lite bättre för skog och lantbruk än för småhus till exempel. Så att med det sagt, det finns en liten kudde inbyggd där, och det kanske har att göra också med att till skillnad från andra typer av småhus och fritidshus, så det är mer en kostnad, medan det för skogsfastigheterna, där har du ju oftast ska jag säga, ett jämnt kassaflöde från fastigheten som ju då kan hjälpa till om det nu är lite mer tufft på marknaden. Men är intresset lika stort runt över hela landet, eller kan man se regionala skillnader? Ja, men det är lite regionala skillnader finns ju, och det beror ju klart lite på hur fastigheterna ser ut också. Många småfastigheter kanske med flera affärer. Till exempel Dalarna är ju där det har varit flest fastighetsaffärer. Lagfarna ska jag säga, det är det vi har följt i rapporten här. Och det är mycket småfastigheter i Dalarna också. Jag har någon kollega som sa att hälften av Sveriges skogsfastigheter finns i Dalarna. Ja, det är jag inte helt säker på. Jag ska inte ta gift på den siffran, men det är många är de i alla fall. Och det speglar såklart hur marknaden ser ut. Så, har det någonting att göra med på något sätt att det har varit, där vi återigen det här lite, jag vet inte, skogsprisernas sorgebarn på något sätt runt Dalarna, pratar om det här lågprisdiket. Har det någonting gjort med att kanske intresset för fastighetsaffärer har ökat? Att priserna faktiskt stiger där också? Ja, men jag tror du är på någonting där faktiskt. För om man tittar på, man brukar prata om lågprisdiket i Mellansverige där, och tittar vi i statistik just för 2025, vi har ju med statistik där från Svefa i vår rapport. Och tittar man på den procentuella uppgången vad gäller fastighetspriser under det gångna året, 2025 där. Så de största procentuella ökningarna, förutom Skåne ska jag säga, har ju varit just i Mellansverige där. Dalarna, Värmland och två andra som jag nu tappar namnet på bara för det. Men man kan se i Mellansverige där, det har varit en högre procentuell uppgång där. Kan säkert bidra till att det har varit att virkespriserna har liksom bidragit till den ökade uppgången i Mellansverige där, absolut. Men för den är ju också, jag vet inte, det fluktuerar också, just om man pratar om virkespriserna, jag vet inte om det går uppåt eller neråt. Men vad säger prognosen framåt då? När man ska försöka få en uppfattning om man ska köpa skog eller inte? Nej men, ska jag säga det att rapporten den är baserad på enkäter. Vi har skickat ut enkäter till virkesköpare över hela Sverige och till skogsmäklare över hela Sverige, och även intervjuat ägare till lantbrukstaxerade fastigheter. Många som har svarat också, har jag förstått. Ja, men det är många som har svarat, precis. Ungefär 1200 virkesköpare och ungefär 300 mäklare som fick ta del av enkäten, och svarsfrekvensen har legat någonstans mellan 25% och 30% för de här. Och sen är det 250 skogsägare som är intervjuade också.
Så vad säger de? Vilka indikationer får ni? Vad säger de? Jo, att i det korta perspektivet, det kommande året, så tror man väl på lite lägre uppgångar på fastighetspriserna. Medan om vi tittar på 5 års sikt så någonstans 6-10% i uppgång. Men det beror lite också på vem man frågar. Ja, men precis. Mäklarna är lite mer positiva. Det brukar de vara. Ja, de brukar vara det. Precis. Konstigt. Det stämmer. Nej, men de är lite mer positiva än skogsägarna. Skogsägarna är lite försiktiga. Men vad tror man om utvecklingen av virkespriser? För det hänger väl också ihop lite grann med hur man betraktar prisutveckling och så vidare framåt på fastighetsmarknaden. Ja, men precis. Virkespriserna, det har vi kunnat läsa om i pressen tidigare också. De har ju gått ner lite, kan man säga, inledning av året. Det spår ju då både virkesköpare och även skogsägarna själva, tror jag, på en nedgång här. Kanske någonstans runt 10% till ytterligare under det här året. Medan på sikt så tror jag virkesköparna på en uppgång någonstans 10-20% någonting. Så att på 5 års sikt ska jag säga då. Så att det är inte alltid kopplingen. Det finns ju andra värden också när det gäller att köpa skogsfastigheter som ju påverkar än bara virkespriserna. Absolut. Jag tänkte också samtidigt så i er rapport så tror ni på en ljusning inom byggbranschen. Och den är väl i sådana fall väldigt efterlängtad och får väl en stor svans efter sig i sådana fall. Det är många som väntar på det. Inte minst skogsindustrin där för att få avsättning för produkterna, såklart. Det har ju varit några tuffa år här nu i sen tid. Men konjunkturen är, banken gav ut en konjunkturprognos här i förra veckan var det väl. Och vi har lite olika scenarier där, men huvudscenariot är ju det att konflikten i Mellanöstern, att den löses upp under ordnade former och att det då får energipriserna att sjunka tillbaka, att inflationstrycket minskar. Alla de här osäkerhetsfaktorerna, ingen gillar ju osäkerhet, särskilt inte om man ska investera eller bygga eller vad man ska göra på lite längre sikt. Och det finns väl en förhoppning här utifrån vår prognos då att konjunkturen tar fart igen andra halvåret här och att det inte blir några räntehöjningar under det innevarande året i alla fall. Och det skulle ju vara väldigt bra för byggkonjunkturen där och få lite fart där. Så att det finns en förhoppning i marknaden om att den tar fart igen. Precis, och som sagt räntan räknar ni med att den står stilla. Och följderna av detta då? Nej, men det ger ju stabilitet att man vet vad man har att förvänta sig. Man vet vad man ska räkna med i sina kalkyler. Och det är ju alltid en trygghet. Så. Sen spår vi ju räntehöjningar under 2027 också. Men under innevarande år här så inga. Men har jag gått tillbaka lite grann till det här med alltså investeringarna då i alltså de som har tjänat riktigt bra på sina skogsmarksaffärer. Om vi tittar på den sista bilden vi hade här har vi rejält olika, alltså hur bra affärer man har gjort beroende på var man sitter någonstans. Grattis till Skåne kan vi säga. Grattis till Skåne, Halland, Jönköping, bra gjort. Lite sorgligare då för Gävleborg, Västerbotten och Gotland. Förklara, det här är ändå sedan 2011. Precis, procentuell ökning sedan 2011 exakt där Skåne, Halland, Jönköping ligger i topp. Nej men man får ju komma ihåg att vi bor i ett avlångt land. Boniteten, alltså förmågan att producera virke, den ser lite olika ut över landet. Det växer snabbare i södra Sverige, bättre avkastning helt enkelt än vad det gör uppe i norra delen. Det är en bidragande faktor såklart. Sen så också lite infrastrukturen ser ut för avsättning för produkter. Så det finns fler sågverk, det finns flera tagare helt enkelt av virket. Mer skog också. Ja, mer skog. Ja, precis. Så, och då påverkar det virkespriserna och i sin tur så påverkar det då fastighetspriserna i förlängningen där. Sen en annan viktig faktor är ju också
att det bor mycket människor. Alltså det finns en annan marknad för fler intressenter som vill köpa. Och det bidrar också såklart. Det finns ju lite mjuka värden i skog också vad gäller rekreation och jakt, ska jag säga. Rekreation och jakt som man också är beredd att betala för. Ja, för vilka är det som bryr sig mer om det? Är det de i Skåne? Nej, men inte bara Skåne, men närheten till befolkningstäta områden, skulle jag säga. Men du har förklarat lite till det, att andra lite högre upp då, så ser man inte riktigt på samma sätt som att det är rekreationsområden i första hand. Inte i första hand. Man det är kanske styggt att säga, man är lite bättre på att räkna i norra Sverige. Nej, men man tittar mer på avkastningen. Vad ger skogen? Vad avkastar skogen? Och det styr mer prissättningen i norr. De mjuka värdena blir tydligare i södra Sverige. Det är en bankbok för norrlänningarna. Ja. Men vad är det som oroar? Vad har man för, man tänker på klimatfrågor till exempel. Finns det kan man göra något utslag eller se någonting att det finns en ökad oro, eller ser man fortfarande skogen som den trygga investeringen? Det finns ju lite olika, det finns ju alltid lite oro såklart, inte bara räntan. Nej, men klimatet, politiska beslut, vad man får göra och inte göra med sin skog. Äganderättsfrågan är ju ständigt uppe. Äganderätt och artskydd, det är ofta återkommande. Precis. Nej, och det är klart att det påverkar ju. Tittar vi på klimatet där så visst, man kanske det är mer bränder, det är mer torka, det blir varmare vintrar också. Och det är klart, det ställer ju lite andra funderingar. Alltså om det är att kunna ta ut virket, om det är beroende av att det är en ordentlig tjäle. Om det är så på stora delar av fastigheten, då kanske man tänker sig för en gång till vad man bjuder på den fastigheten. Eller vad man betalar för den fastigheten. Lite trädslagsfördelning kan också påverka för hur hur stormkänsligt det är. Men jag tror att köparen av en skogsfastighet tittar lite mer noggrant idag än vad man gjorde för några år sedan på hur fastigheten ser ut. Man tittar inte bara på var den ligger och hur mycket skog där finns, utan man tittar på vad är det för skog som finns enligt planen och i verkligheten. Det ska ju förhoppningsvis överensstämma. Men jag tror att man är noggranna helt enkelt. Kan man se någon form av stormindex? Johannes-effekten, den som var i stormen så här vid nyår, att den kan ge utslag att man ser att fastighetsköpare kanske har med lite mer åtanke. Jag tror att det blir en tankevecka varje gång det händer någonting sådant. Sen påverkar det såklart väldigt mycket den lokala marknaden i det område som blir drabbat. Så blir det ju. Mer som en tankevecka skulle jag tro, och påverka på den lokala marknaden. Sista ordet här nu. Vad tänker framtidsprognoser här nu? Vad har vi framför oss? Vad har skogsägarna framför sig? Nej, men jag tror att skogsägarna har en ljus framtid. Så. Det kommer ju lite ligger en proposition också för hur man ska, lite ändrade regler för ett aktivt skogsbruk helt enkelt, som kommer att förenkla en del. Nu är det inte tagen eller beslutat på något sätt, men det är ju en proposition som ligger för beslut. Den kan säkert ha en påverkan. Sen så finns det ju en optimism i marknaden. Vi pratade konjunktur innan. Det tror jag kommer att bidra till att se skogen som en bra placering även framöver. Och vi ställde faktiskt frågan till just skogsägarna där, hur deras syn på framtiden, och det var ju 2/3 var ju positiva. Ganska positiv eller mycket positiv. Jag hade ingen mellanting där, så jag tittar på det nu. Men de är positiva? Antingen var man ganska positiv eller så var man mycket positiv. Så att, ja. Okay. Så man frågar får man svar. Så man frågar får man svar, så heter det. Tack så jättemycket för att du kom hit. Rolf Ottingsberg från Handelsbanken. Tack för att jag fick komma. Och nu ska David Gustafsson från ATL berätta vad som har varit på deras bevakning den senaste veckan. Ja, tack för det Cecilia. Dieselprisen har ju som bekant svängt väldigt kraftigt sedan i mars. Främst kopplat då till läget i
det här som är på allas våra läppar numera, Hormuzsundet. Det här är ju något som ATL har rapporterat flitigt om, både i upp- och nedgång. Nu har dieseln dock blivit lite billigare igen, till böndernas stora glädje och bilisternas också förstås. Från 1 maj så sänktes nämligen energiskatten och det märktes direkt vid pump. Redan den 2 maj sänkte till exempel OKQ8 dieselpriset med runt 40 öre och bensinen med över 1 krona. Och den här skattesänkningen ska gälla hela sommaren fram till september någon gång. Och det ska förstås dämpa de höga drivmedelspriserna. Så att det här är ju väldigt välkomnat ute på gårdarna nu när man är i full gång med vårbruket. För innan sänkningen av energiskatten så var signalerna tydliga. En mjölkbonde sa till ATL att det blir minus på sista raden med de här höga dieselpriserna. En annan att man får planera traktorkörningen mer. Och sen finns det de som också då jobbar stenhårt för att ställa om och bli mer fossiloberoende. Så att det är en lantbrukare vi pratar med som kör till stor del på biogas idag. Han säger att biogasen ersätter redan runt 60 kubikmeter diesel. Men han är ju ett undantag i lantbrukssverige. Det är ju fortfarande ganska ovanligt. För det var väl ändå en del lantbrukare som sa att de skulle till och med låta ängarna växa igen i år för att dieselpriserna är så höga. Ja, det finns sådana drastiska exempel. Så det här måste ju vara en enorm lättnad då med sänkt skatt. Även om det kanske är något som påverkar den på marginalen. För lantbruket är ju väldigt dieselberoende och dieselpriserna är ju fortfarande relativt höga. Även om vi ser framsteg inom både el- och biogasdrift så kommer det hända mycket på de områdena framöver. Så där får man stay tuned så att säga. Vad händer mer då? Och nu ger vi oss in i skogen igen då, Cecilia. Det har varit ett utmanande kvartal för skogsägarföreningen Mellanskog. Även att leveranserna ökade till knappt 1,4 miljoner kubikmeter så minskade ändå omsättningen med 6% till ungefär 1,6 miljarder kronor. Medan rörelseresultatet föll från plus 97 miljoner kronor i första kvartalet i fjol till deppigare då minus 21 miljoner i år. Så att kämpigt och tufft för Mellanskog och bakom det här tappet ligger då det vi har pratat om förut i podden. En vikande marknad, vi har ju en svag byggkonjunktur och sen har vi stormeffekter också. Det var efter stormen Johannes där under nyårsveckan. Så blev det ju mycket vindfällor, inte minst i Dalarna och Hälsingland. Och sen har det varit svårt att komma fram i skogen och få ut virket. Snöfall, tjällossning har gjort det svårt att ta sig fram i skogen. Och samtidigt så går det tungt för Mellanskogs dotterbolag Setra. Där blev det minus 122 miljoner. Och man har nu 3 förlustkvartal i rad. Och för sågverket handlar det om att också en ansträngd marknad med å ena sidan då fortsatt höga råvarukostnader, höga virkespriser även om de har pressats en del sista månaderna, men de är relativt höga fortfarande. Och sen är det där med att man inte riktigt får så bra betalt för sågade trävarorna som man skulle vilja ha. Så att det var veckans svep från ATL. Tack så mycket David Gustafsson, ATL. Och tack för idag. Vi är snart tillbaka igen. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.